Ja, du vet reglerna själv. Är det du? Tycker du det här är roligt? Tycker du det här är roligt? Då tycker jag vad heter gå... det? Vad heter det? Då tycker jag att du ska gå härifrån. Då tycker jag det. Kom här, kom här. Kom här. Tycker... Här. Nolar. Jävlar. Förlåt Joel, det var tvunget. Nolar gick. Ah, så ska han slå mig. Nej, bara mig. Ah! Vad gör man inte för TV? Du så här kryper efter. Ja, såg du inte det? Du börjar gå fram. Skynda mig när han skulle byta slå. Men sluta slåss. Nej, nu stänger jag den här jävla.